Hallå hallå, Fred här igen. Och nu är vi tillbaka med Final Fantasy Mystic Quest. Och så känns som Rainbow är totalt värdelös. Nu är vi i Focus Tower igen, så nu ska vi vidare genom Elddörren. Och gubben är här igen, yay! Hey, the Windy, I'll be on the lookout for Captain Maxship. Okej. Doom Castle? Oh my. What are you? It's bad guys. För detta, vi fick Arrow! Hooray! Magic. The Magic God. Fast... Vad tror jag nu då? Fanns det någon som står här? Ja, fast en dörr. Ja. Jag hittade en spell, så är det bra. Oj, det här bron verkar inte överdrivet säker. It's a trap! Ja, det är nog bäst faktiskt. Ruben! No! Jag vet inte hur han förlorar mot en mumie, men... Oh well, that's okay. Det var inte alls billigt. Det var så förlorade. Ruben, keep going, I'll catch up. No! Jag är värdelös på egen hand. Trash them! Yay! It's okay. Yay! Just nu finns starkare sen senast. Vad fan, vi är samma level men har så mycket mer HP än vi har. Fusk. Potions. Fin soundtrack som Twister var med sig vart den går. Man vandrar en nattklubb. Hey, seeds. Då är vi där då. Alive Forest. Jag hoppas att den är levande, för det är inte de flesta skoglevande. En pil pekar utåt. Har den varit utåt? Det är en mumie. Yeah.
do anything. Okay. Critical hit. Som bara hel lite också. All healed. Mera spöken och mumier. Them. Just meet the nerdy that Ruben was. Ruben, come to board. Giant axe. Woo. My axe. See, they got it. I want. Gammal gubbträd. Thank you.
August är gubbe. You're the last. You're the king of the forest, huh? Let us through. Okej, okay, det var vördnadsfullt och bra. Hello. I don't think it likes you. Undrar varför. Oh, Kaylee, can't she talk trees? She must be an aquarium by now. Fine. Kaylee's sleeping. Why don't you talk to Grandpa until she wakes up? Fine. Okay, what do you say though? How's the tunnel going? Can you Captain Max save your ship? I can't dig a tunnel that far. We need Otto's help. He's in Windia. By the way, who's that with you? Mister, at your service. I'm a treasure hunter. Don't sigh, Lois, and I recently heard a rumor about some amazing armor. Let's go! There you go, I'm going treasure hunting with him. Jaha, ett rykte hjälte behöver alltså. Fine. Okej, okay, fine. Gå! Nu är inte det i alla fall. Spence! Don't leave me! Drangle, don't worry, Tommy, bye. Yay, den här grejen snodde från mig i första dungeonen. Well. Grandpa just won't slow down. Well, maybe I'll use a bomb and move this dirt. You shouldn't fiddle with that. Collapsed. Good job, Phoebe. Oh, it's Grandpa. Take care of Kaylee for me. Welp. Hi, Kaylee. You're well. I say so. Yes, but did you hear about my dad? I should see Otto on Monday. I was hoping you'd come too. Okay. I guess. An Oxenstein axe. Fun. Fan går jag och krälar i dungeons för att leta efter värdefulla skatter och saker, så hittar de inte varstans. Jag tror att mina skatter var speciella. Right. To Windia, I guess. Alright, då ska vi se om Kaylee kan prata med den här jäveln. Oh, great tree spirit of the forest, please let us through to Windia! I'll let through whack the monsters inside me. That's the way I want it. Sorry, I'm a rainbow. Nah, I don't care. Monsters everywhere. I guess I'll scramble first. Kaylee strong. And she's asleep. Scratch you. I'm filled with my arrow. Yay, your comrades can heal again. Visa Rainbow hur man gör. Det är väl bättre. Climb. Wee. Vilken tur att Tristan gav mig den här precis innan han lämnade mig. Thank you.
red. Och Scorpion. I'm gonna strike first. Deal vi. Ja, det gillar vi om de faktiskt träffar också och inte totalt slösar bort sin gratisrunda. Mm-hmm. Oh, well. Valfrihet! Nu tror jag att jag hittar rätt. Kink. Mushrooms. De kan hugga ner. Nu ska vi se om vi tar visko. Kylie, heal me!
Eller är det bara runt den här vägen? Det var min intress. Jag måste gå hitåt då. Ja, de här sakerna är lätt att döda den minsta. Om man träffar dem. Titta så det går den missar. Kill all the leeches. Inte undra på att gubbträden mår dåligt med såna här infesteringar. Sen här brukar blodiglar sätta sig på ett träd först. Se om det är ett levande träd. Man har blod på. Jag kanske inte ska tänka för mycket på det. Sånt här uppe. Han, Kaylee. Oh no, quick! Ah! Trädbävning. Man måste gå den vägen när det finns monster. Yay. Bara finns lianen igen. Hoppas att den inte droppar mig någonstans där det redan varit. Så jag måste ta med vägen tillbaka, för det hade ju varit otrevligt. Ja. Okej. Ja, nu missar ni inte Quicksand som är värdelös längre. Quicksand. Rainbow.
because then it was red list. Ow! Det gjorde lite ont. How does an ooze stab? A small thing kniv nonsense? That was a lot of damage.
Kelly. Vi gillar henne lite. Smårostad. Oozes, oozes, oozes. Destroy your world again. Fa! Skratt åt din döda jordbävning. Kärdbävning. Whatever. The juggernaut. Nah. Det känns inte så härligt. Det får man riktigt bara. Oh no. Heal thyself. Ooh. You look like a boss. Yes. Oh, here we go. Ghidra. Okay. Let's try. White. Well, that's convenient. Ah. Ow. Oh no. Thank you.
I still live. Jag ska blåsa bort i din jävel. Här går det bildes nu, va? Nu tappar du bort ditt getehuvud. Säkerhets skull. Arr. Ow. Hooray! Oh, and here's me. Oh, fun rest in Boston also. Well, isn't that convenient? I'm grateful for you for beating those monsters. Allow me to carry you. Oomph! This is normal. Hopp, nu är vi här då. Vänta. Welp, jag tror att det får avrunda det här episoden. Det här lilla märkliga fenomenet. Ja, som vanligt, se till att kolla in våra andra filmer på kanalen, så hörs vi och ses vi i nästa episod. Hej då!